Ja men hallå där allihopa och välkomna till en ny Neymar Road to Glory. Och först av allt vill jag bara tacka för alla kommentarer och likes. Gick ju snabbt där, 13 visningar, 10 likes. Och schyssta kommentarer, men fortsätt gärna med det. För även om jag inte responsar på kommentarerna så kallar jag dem i alla fall, bara så ni vet. Men som ni ser köper jag spelare, för jag fick ju inte med det i förra videon, så den här gången visar jag det. Att jag faktiskt köper lite spelare. Som ni ser här. Och ja, köp en ny mittback och en ny högerback. Nu är det bara några som ska bort, så har vi en skadad här med som jag måste ha på bänken. För jag har inga kort, eller reserverna, för jag har inga kort. Så vi bara kör igång, nu är jag ju en match kvar till titeln i division 10. För det här kan ju gå hur som helst, vi ser här. Och vi möter en Tottenham-spelare, så den här matchen vill jag gärna vinna, om jag säger så. Det är inte så bra lag, men i alla fall, här kommer Neymar. Och Neymar skjuter bollen och det är mål. Det är underbart mål, det är 1-0 i 12 minuten. Neymar gör 1-0 som vanligt. Och bakåt valt som vanligt. Och vi har 1-0. Och här kommer en hörna från Neymar. Och det är mål av Abraham. Den silvermittbacken som inte har någon koppling till någon i laget. Typ 3 kemi. Men han ger mål och 2-0. Och som ni ser här, han schabblar till det som en liten, jag vet inte vad. Schabla till det som annars tjomme. Och här kommer Neymar med hörnan. Och vi slår in den mot Brinkon som ger mål. Vi gör 3-0 faktiskt. Det är mittbacken som jag köpte i förra episoden. Han har inte blivit presenterad, men nu blir han det. Och det håller sig även i paus. Vi har 3-0. Och sen här kommer det ett väldigt fint uppspel här av Neymar till Thiago. Som passar bollen till Adriano Luis som gör 4-0. Och det håller sig hela matchen ut faktiskt. Så vi vinner matchen med 4-0. Och Luis Adriano får göra det. Som ni ser, Neymar gjorde bara ett mål. Och Rincon, Abraham och Adriano och Luis gör det. Och som ni ser här, vi får 500 coins för matchen. Och vi får 2000 för att vi vinner titeln. Så nu kan vi köpa spelare och vara som Chelsea. Köpa alla spelare vi kan. Och då har vi en snabb jävel med 91 i pace. En annan Thiago. Så det är väl en, vi borde väl köpa hela laget med Thiago, vi har ju redan 2, så det är ju alla utom Neymar då. Men det är alltså goodbye Luis Adriano, vi får se när jag har skaffat guldlag, det blir man. Köper även en ny vänsterback, Danilo Suarez. Och så köper vi även Rafael målvakt, bronsmålvakt, ja. För 200 tror jag med, eller 300 eller vad det var. Och sen i alla fall så, nu har vi ett helt bronslag, brons. Jag tror jag ska förbättra lite grann. Men sen går vi över till silver. Vi får se hur det blir sen. Så har vi ju 98 i kemi med. Så det går ju hyfsat. Det är bara Neymaran som är COM på CF som gör lite sådär. Och vi i alla fall går vidare till nästa match. Och vi möter ett riktigt jävla kastlag faktiskt. Det här är nog det sämsta laget jag har spelat mot hittills. 60 kemi dock. Men i alla fall, vi kör igång som vanligt. Och vi gör ingen KSI i den här matchen, men vi dribblar lite med Sydney eller vad han heter. Och så passar vi bara vidare sen till Neymar. Och han gör ett fint uppspel till Thiago som passar till Thiago. Och det tar 1 minut och 48 sekunder för han att göra sitt namn stort i klubben. Eller ja, namnet är redan stort, men han. Så nu har vi 2 Thiago som kan göra det. Det är ju skönt. Och så har vi Neymar med. Så kommer hörnan in i 6:e minuten och då är det 2-0. För att det är inte i många matcher som på mina videor som det blir mål i andra och 6:e. Så det är ju fint alltså. En Fernandes får jag ett mål med. Sen är Neymar. Trolling. Sainz 2014. Och han ger mål. Så vi har 3-0 här direkt efter 9 minuter. Och då får man ju för sig att han ska ragequitta med. Men det gör han ju såklart inte. Utan han tänker vara kvar. Och då gör Neymar så här i andra halvlek. För det händer knappt någonting. Det börjar med målen. Och han ger 4-0 och jag ska säga som det är att Thiago högytten gjorde mål igen. Men det försvann, min jävla dator fuckade upp så jag fick starta en ny inspelning. Han bara spelade in sista 1 minuten så här, så vi fick i alla fall med fulltid och det är ganska bra att vi fick det ändå. Men i alla fall jag ber om ursäkt för det, men det var inte mitt fel, jag kunde inte påverka det. Och vi har 5-0 och 1-0-0 i matcher, så vi bara kör vidare med samma lag. En ny match här. Så vi får se hur det går med den här. Kommer en spelare med dålig anslutning. Vi får trycka snabbt så han inte ser mitt lag heter Neymar Road to Glory, för då brukar de quitta. Och här har vi ett hyfsat lag. Han till vänster får vara 9 i kemi, så vi började frukta lite här.
Men det här, nu händer något riktigt vansinnigt, så jag vill bara att ni ska kolla och höra på en fin låt som jag har skaffat här bara. Titta här, det är helt vansinnigt. Och det där var alltså det snyggaste målet jag har gjort någonsin som jag har spelat in. Så det är ju riktigt trevligt. Och sen kommer en bra boll här från Thiago, tror jag. Och Neymar, han dribblar målvakten på ett bra sätt och han ger mål med. Så det är 2-0. Och jag pratar som en skåning, men jag är absolut inte från Skåne. Men jag vet inte varför, det blir magiskt när jag sitter vid den här micken. Och Neymar gör 2-0 i alla fall. Och som ni vet så rage quit. Bara för jag gjorde ett sådana underbara mål av Neymar. Han har fattat att han har ingen chans mot mig. Och jag får bara 160 coins. Men i alla fall, jag vinner med 2-0, 2 skott på mål. Och ja, det är allt för den här episoden. Det är 3 matcher. Och nästa episod så borde vi vinna alla matcher. Så är vi i 8 med. Så det går ju bra för mig. Och jag vill bara tacka för episoden. Gilla och prenumerera. Så ses vi nästa episod/10 wager.